Har du som lyssnar inte läst Kristina Lugn, då tycker jag absolut att du ska göra det. För om du inte gör det, då kommer du att missa en poet som står mitt i vardagslivet med allt vad det innebär och samtidigt skrattar åt sina tillkortakommanden. Välkommen till Poetpodden. Jag heter Irene Svensson Reisman och jag är poet. I det här avsnittet så kommer jag att spela upp de vårdikter som jag har valt ut bland alla de som jag har fått inskickade. Dagen efter att Kristina Lugn lämnade oss så fick jag mejl från en lyssnare som vill att jag ska berätta lite om Kristina Lugn och vad hon betyder för mig. Och det gör jag ju så gärna. Jag ska också försöka svara på den omöjliga frågan om hur många poeter det finns i Sverige. Eller svarar jag egentligen på det? Och så har jag också en fråga från Sammy som undrar varför jag skriver så korta dikter. Och ja, jag kan förhoppningsvis svara på den. Du kommer också att få en skrivövning och så antar jag att det kommer ett och annat skrivtips inblandat i allt annat som jag pratar om.